du? Kennst du die Figur im Auswärtigen Amt? Robert Zopper, wie weiß ich, wem der gehört? Wie sage ich, die Starte, ein Bruder, kannst du nicht die Danburi, weiß nicht, wer das sind? Ach, wenn es dir gelingt, die Russen zurückzuschlagen und Berlin zu befreien, dann kannst du schon mal genau. Wie lange, Pfeffela? Skit will alla viga, jag alla svenska, vi alla gör. Dessutom kollar, låter lite annorlunda idag. Jag tror att han är ansi vår vendetta klusterfok. För helvete! Ha ett ord med kollar, kolla. Att ni inte pratar med kollar. Kollar. Vad är meningen med detta? Nej. Vad menar du? Jag gräver för en boost. Nej, jag spelar inte upp att gräva. Detta är skam. Finns det något sätt att fixa det här problemet? Det är att kunna Eisenbahn-batterier under året. Det kan inte så känna från fan för jag. Det är en bestämd centimeter handlet. Du måste ju batteriet spänna om fan, inte något annat. Vissa råga, du värdelös fitta! Om jag inte kommer att putas, jag kommer att gå dig med sötbullar! Men min fjärna pratar ju också den jävla svenskan. Mina sannolikt är inte så söda, perkele!